ungdomar att inte röka i ett lagförslag som innebär förbud att sälja tobak till ungdomar under 18 år. Detta då mot bakgrunden av att rökningen ökat drastiskt bland ungdomar och speciellt då bland unga flickor. Detta lagförslag har någon räknat ut skulle minska antalet dödsfall på grund av rökning med 300 per år. Och så här reagerade stockholmarna på det nya förslaget. Nej, tror jag inte. Jag tror det kommer mer som... Eller jag tror inte UFS kommer börja röka då. Ja, inte förhindra de som röker i alla fall, men de som inte röker kanske inte börjar. Ja, det tror jag. Att man kan hindra ungdomar, det tror jag att man kan. Varför då? Jo, därför att jag tror en del som normalt annars inte brukar bryta mot regler, tror de skulle ändra sig då. Även om det är mycket bråkstakar som röker som kanske inte skulle bry sig. Det går ju att få tag i folköl utan problem även om man är yngre. Jag tror inte man kan få dem att, eller förhindra dem att sluta röka, men jag tror att de kanske får allvarligt med att sluta röka eftersom man gör ett sånt här förbud. Nej, det tror jag absolut inte. Varför inte då? Nej, för det var ju 16, eller de affärerna tog 16 års åldersgräns förut. De sa, nej du är för ung, men det spelar ingen roll. De köper ändå. Hur gammal är du? 16. Räcker du? Nej. Nej, men vad heter det? Jag tror inte det hindrar dem för att köpa. Men då man kan köpa öl och det är ändå ganska, eller? Så att det hindrar väl ingen för att köpa cigaretter. Röker du själv? Nej. Är det många av dina kompisar som röker? Ja. Jag har inte tyff med det att göra. Men det gäller att motivera dem för att klara varför. Det har inte en 18-årsgräns. Det är nästan, det är förbud, då är det laj. Då är det något som är mer äggad om att köpa. Men man kan försöka mycket bättre i skolorna och med skolsyster och psykologer och alla möjliga sådana. Förklara för vad som händer. Ett mycket, mycket bra förslag tycker Sofie Ekman, skolöverläkare i Solna och eldsjäl i kampen mot rökning får man säga. Ett idiotiskt förslag tycker Tilde Blåsö som sitter bredvid mig och Nina Eriksson. Ni röker båda två? Ja. Yeah. Mm. Hur gammal är du? 13. Och du är? 15. 15. Då börjar jag med er helt enkelt. Varför tycker ni att det här är ett dåligt förslag med åldersgräns? Det kommer gå att få tag på det lika lätt ändå. Det är sådana... Så de ni frågade, det är som folköl. Det går att få tag på om man vill. Det är inget bra sätt att förhindra rökning hos unga, menar du? Nej. Vi tror inte att det finns någon som, om det är svårighet att få cigaretter, faktiskt skulle avstå från att tjuvröka eller börja smygröka som man gör? De som inte är tillräckligt modiga antagligen. Mm. Vi ska återkomma till det. Du tycker att det här är ett bra förslag? Ja, jag tycker äntligen att vuxenvärlden är tydlig och talar om att röken innehåller 4700 cancer- och allergiframkallande ämnen och att nikotinet är mer beroendeframkallande än hasch, marijuana och alkohol. Att det är ett budskap man får ut. Och sen så att säga, det är markering. Sen kan man inte förhindra, vill ungdomar till vilket pris som helst röka så kommer de naturligtvis att få tag i det. Men det konstiga i det hela är att sen vi hade den här kampanjen för föräldrar i Solna och elever 93-94 och en ändå mer intensifierad information till ungdomar, så märkligt nog så röker flickor om möjligt ändå mera. Och det är någonting konstigt att nu är det helt fritt att få cigaretter och varför röker de då ändå mera? Då måste man också hitta nya möjligheter. Men om vi säger så att målet med en åldersgräns är att förhindra att nya rökare kommer till. Är det då effektivt tycker du? Ja, det blir bara delvis. Det kan aldrig bli helt effektivt. Men det blir i alla fall en markering att några 13-åringar, några 12, 13, 14-åringar förstår. Det här är farligt. Vuxenvärlden har talat om att det är farligt. Och då kommer en del sluta röka. Och vissa kommer i alla fall att komma åt det hela. Och det kommer inte hända någonting för den som röker. Men vi måste ta på oss det vuxna ansvaret. Och det tycker jag är glädjande att Folkhälsoinstitutet har varit väldigt starka i detta. Och att politiker, som jag faktiskt aldrig förut haft med att göra, men de lyssnar på vad man säger och de tar till sig den här nya kunskapen om nikotinets beroendegrad
och den fysiologiska förändring som sker i hjärnan. Men för dig är det mer en markering. Ja, en markering. Jag behöver inte ett gift om förbud. Det är fel. För mig är det inte men förbud. Men finns det andra vägar att gå då? Kan vuxenvärlden markera på en annat sätt annat än när man inför en lag där de som säljer till minderåriga kan straffas? Det blir på något omvänt. Ja, nej, men naturligtvis det allra bästa vore om vuxenvärlden slutade röka. Om jag nu kan lyckas upprepa det här försöket som jag hade i Solna. Föräldrar gratis föräldrar till det. Kan föräldrar bli rökfria förebilder? Det är det allra, allra bästa sättet. Och jag tycker att alla som vill sluta röka, om man kommer till det beslutet, så ska de av samhället gratis få nikotinplåster och tuggummi. Det är det allra bästa sättet att vuxenvärlden är förebild. Tilda och Nina, varför? Du är 13 år. Hur länge har du rökt? Snart ett år. Varför började du röka? Jag tror mest av grupptrycket. Att det skulle se ballt och läckert ut? Är du då, ska jag säga, betraktar du dig själv som rökare, att du har ett behov? Ja. Skulle du kunna sluta om du behövde göra det? Ja, det skulle, eller jag vet inte riktigt, kanske. Mm. Är det någon av er som skulle vilja sluta röka? Ja, jag skulle gärna vilja sluta röka. Var sitter bekymret, menar du? Jag håller på att lägga av lite då, så lite, mer och mer. Men du skakade på huvudet? Jag var ju med på skolkampanjen förut och försökte. Men det gick inte bra för att jag hade inte den där riktiga viljan att sluta. Mm. Varför vet jag faktiskt inte, för att det kostar. Hur länge har du rökt? 3 år ungefär. Vad var skälet till att du började? Apropå det här att det är många unga tjejer som fortsätter. Jag var nyfiken. Jag har alltid varit nyfiken om mig. Och då börjar man med cigaretterna. Men en del de prövar och sen så gör de det aldrig mer. Hur kommer det sig att man fortsätter? Ja, sen kommer det där, det är spännande och det är mycket smussel och det är så hemligt alltihop. Så. Men då, om man förbjuder, då blir det ännu mer hemligt, menar du då? Ja, att det blir ännu mer intressant då? Precis, för de yngre så kommer det bli liksom vuxenvärlden som är väldigt häftig och alla vill ju bli vuxna då. Och det är ju så, det som är förbjudet är väldigt intressant. Mm. Tänk om det skulle bli en omvänd effekt, Sofie. Ja, man får verkligen tänka till, för jag tycker det konstigaste i det hela är att med en mer intensifierad kampanj att få ungdomar att sluta röka så blir det en tvärtom effekt. Det röks mera nu. Så att man får, det men finns varför många, är det så? Jag menar, det är nikotinberoendet. Tänk dig själv att nikotinet är så fruktansvärt gift så man får inte ens en gång använda det för att döda insekter med därför det har så stark förgiftningsgrad. Men man tillåter det till människor. Beroendegraden slår allting. Hur kan man låta barn, 12-13 år, helt fritt förfoga över detta när jag som 50-åring inte kan gå in och köpa en flaska rödvin i en vanlig affär? Jag tycker det är ofattbart och jag är stolt över att politiker och Folkhälsoinstitut har lyssnat på vad läkare säger. Alltså, jag tänkte sen apropå sluta röka och börja röka. Om jag är rökare, och har varit sen jag var i din ålder ungefär, och jag är inte alls särskilt stolt över den vanan och har fastnat i det. Och fick jag på någon gång välja om så hade jag aldrig börjat. Det här med nyfikenhet kan jag förstå, men att man fortsätter att göra sig till rökare som ung, det förstår inte jag riktigt. För det är dyrt, det luktar illa och det är farligt. Biter inte de här farlighetsargumenten på något sätt? Man slår sig ifrån det, eller? Jag vet inte riktigt vad det är, men det är någonting som gör att man bara inte kan. Mm. Du får snacka med Sofie, hon har plåster och grejer. Ja. Jag tackar er så mycket för att ni kom hit i alla fall. Jag vill bara passa på att ta tittarfrågan också.